Lagom om tempo fram till den här rörelsen. Du får till ägget. Sen vänder du vänster så du kommer mot S. Alltså nu så att ni delar en dyker. Upp och till vänster. Upp, upp. Och trava också. Och trava också. Och ryttaren måste se om testen och trava. Bra. Och så en kort bana. Ja, ja, ja. Vänd framdelen med hela huvudet. Tänk så. Du får med högerbågen. Ja, öronen. Upp, där ja. Du ska välja formen. Ja, men det är nog som är lite nedkrypen form, så att jag. Upp, upp. Du ska nästan tycka att hon är överkriken i det fall. Båda det ska ha en liten gudvig överkriken. Ja, men det är lite falsk form där ibland. Ja. Ja, ja, ja. Såja, ja, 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 för annars får du för mycket bakom lortbladet, tror jag. Det är inte halsen som ska bli högre, utan bara huvudet. Ja, såja, kan du vända upp på den korta dalen på medellinjen här? Ja, ja, sådär ja, och så trav också. Ja, på höger än framme, titta vad det är här. Ja, och så tar det varv till höger varv, för att samma sak. Ja, ja, ja. Ut i höger lite mera. Gör dem lite skarpare. Då blir det mera djupa. Ja, vad vet du? Hur känner du? Ja, fint. Du vet ju på det. Ja. Du är väldigt troligen lägre än vad det bör vara. På högerbogen. Baken. Ja, det klarar ni. Baken. Baken. Ja, baken. Så ja. Ja, jag vill ta två hörn till här. Haken. Så ja. Ja, ja. Ja, ja. Kan du rida in på mittvolten? Lättridning. Lite längre tygen och allt. Nacka så att höger armhåll och åker ut. Så mycket rött. Känner du det? Jag sa det. Den vill vi inte ut oftare. Jag längar tyglarna lite mera. Och sträcka fram och ner och dyka. Nej, nu tycker jag att det är så jättefint. Ofta mjuk i höger, knä i lättvikt.